Hej och välkomna till en video. Idag tänkte jag testa tre olika lifehack, se vilka som funkar och vilka som går dåligt. Men egentligen skulle jag köra fem, men två stycken av dem var omöjliga att göra, så det blir tre. Nu kör vi igång, let's go. Så första lifehacket är alltså att jag ska ta den här drickan. Det är en dricka eller någon vitamindrick, vi hittar inget annat. Sen ska jag hälla. Sen har jag vatten jämt med. Och i vattnet ska jag hälla i den här isen. Och sen ska jag salta isen och vattnet. Sen ska jag lägga i drickan, så ska den bli kall under en minut. Men vi ska testa om det här funkar. Så jag börjar med att hälla i isen. Jag ska bara ta fram allting här, så ni ser ordentligt. Shit. Tänk om jag spiller ut allting nu då. Jävlar! Jävlar! Jävlar, men... Det är ju... Men i alla fall, nu har vi jävla här. Så ska man ha jädrigt mycket salt. För jag har fått de här tipsen från YouTube. Och han hade jädrigt mycket salt som jag ser på här. Räcker det här? Ta lite till för säkerhets skull. Så. Oj, jävlar. Vänta, vad fan spill jag utanför? Herregud. Och nu skulle jag äga med vitamindricken. Så vi kör, let's go. Okej, nu ska den ligga där i ungefär en minut, lite mer än en minut. Så vi syns om en minut, ska vi ta upp läsken. Så där, nu har det gått 2 minuter och nu är det dags att ta upp vitamindrycken här. Så är ni redo? 3, 2, 1, 0! Känner vi om den är kall? Och nu var den jättekall var den. Det är liksom man kan ha den mot kinden. Men det funkade faktiskt, skulle jag säga, för den blev faktiskt kall, blev den. Och nu hade jag den 2 minuter, men nu syns vi när vi går till experiment 2. Shurda. Så där, nu är det dags för rond 3. Och till rond nummer 3 så behöver jag, varför höll jag upp 2 fingrar? Men i alla fall, till rond nummer 3 behöver jag hjälp av morfar. Men innan morfar kommer så tänker jag visa vad vi ska göra. Så till rond 3 behöver man en sax. Behöver man. Man behöver ett stycke silvertejp. Och man behöver inget mer. Och det vi ska göra är typ en tandborstehängare. Så nu kör vi det. Let's go! Så där, nu är det dags för chef. För assistenten att jobba, så ska chefen filma. Så den är den klar, voilà! Nu stoppar den i 2 tandborstar där. Och så här ser det helt enkelt ut. Yeah. I'm done for a bit.
klantig jag är. Herregud. Va? Tog du sälja ballongen? Ja. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och tumma upp videon. Så håller det jättebra tills vi syns nästa gång. Peace out!